Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. Vi har alltså ett olöst statsministermord. Mordet inträffade för över 36 år sedan. En utredning som anses vara en av världens största. Den har kantats av många märkligheter genom åren, som tyder på en mörkläggning i någon form. Sedan drygt 2 år tillbaka är utredningen nedlagd. Varför? Och den stora frågan, vad börjar man för att ta reda på det? Hur går man vidare? Vilken kunskap ska man skaffa sig först? Är det bara att köpa den officiella sanningen om hur mordet gick till? Vilken är det förresten? Är det den senaste utpekade personen? Eller är det den som blev dömd i tingsrätten för många år sedan? Eller är det någon av de andra som har pekats ut genom åren? Eller börjar man med att välja bland alla de olika spår som funnits? De som redan Palmeutredningen tittat på och som inte verkar leda framåt. Förklarar dessa spår helheten i det olösta fallet? Är det ett av dessa spår som gäller eller är det fler? Kan det vara som vissa påstår att nästan alla spåren hänger ihop? Tänk om många av alla dessa spår också är presenterade för att dölja sanningen. Eller ska man välja att läsa alla de böcker som skrivits i ämnet genom åren? Men vem ska man lita på har skrivit en relevant bok? Kan det inte vara så att böcker är skrivna för att fortsätta mörklägga sanningen? Hur vet man vem som står på vilken sida i allt detta? Eller ska man bli delaktig i de forum som finns för att diskutera detaljer och få hjälp av andra att utreda fallet tillsammans? I vilket forum finns det personer som arbetar för en lösning och i vilket forum finns det personer som motarbetar och sprider missriktad information? Eller ska man lyssna på poddar för att höra av andra vad de lyfter fram ur utredningen? Ger detta någonting eller kan det vara så att dessa också bara vill mörka sanningen och lyfta fram ovidkommande saker för att fortsätta mörklägga? Eller ska man själv sätta sig och gå igenom de handlingar som finns tillgängliga från utredningen? De handlingar som fortfarande är mycket svårt att få ta del av ur den nedlagda utredningen och som anmärkningsvärt fortfarande maskas alldeles för hårt. Varför ska man behöva överklaga för att få reda på mer information ur handlingarna? Kan man ens lita på sådana handlingar? Kan jag lita på att de verkligen är original? Att de stämmer med informationen som vittnen lämnat? Att inte handlingarna är redigerade, utbytta eller bortstädade? Om poliser har betett sig märkligt på mordkvällen och undviker sanningen om detaljer i händelseförloppet, kan då inte materialet vara manipulerat i någon form? Är det inte det man ska utgå ifrån?
Så om man inte vet vem man kan lita på kanske det är bäst att börja med att själv ta del av materialet från utredningen och själv bilda sig en uppfattning innan man köper någon annans sanning. Finns det då någon kunskap att använda för att underlätta arbetet? Som kan hjälpa en att förstå informationen som delges? Hur informationen utvecklar sig över tid? Som kan hjälpa till att analysera innehållet och detaljer för att värdera dessa mellan utsagor och mellan olika vittnen, för att om möjligt få en bättre förståelse för ett sammanhängande händelseförlopp över vad som hänt. En kunskap som redan idag används vid rättegångar för att hjälpa till att bidra till att öka rättssäkerheten för människor, både vittnen och misstänkta. Det kanske är i den änden man ska börja. Fortsätter vi resonemanget om vittnen som har olika uppgifter som skiljer sig åt, behöver vi troligtvis försöka förstå vittnet och dess personlighet, bakgrund, motiv. Om vi har ett oskyldigt vittne som kort efter händelsen uppger att han sett inblandade haft ett möte med någon, och till och med kan placera dessa i förhållande till varandra, men en av dessa personer senare inte nämner något om detta möte, vem skall man tro på då? Kan en viss kunskap hjälpa till att faktiskt analysera informationen i vad som sägs för att värdera både trovärdighet och tillförlitlighet? Ja, det är inte lätt att veta vad man ska börja nysta i ett så gammalt fall. Det bästa måste väl i alla fall vara att försöka börja vid mordplatsen och i de handlingar som finns från tiden. Som tur är finns det fantastiska människor som samlat och delat dessa handlingar så att de blir enkelt tillgängliga för alla. Men först skaffar man sig grundläggande kunskaper inom rätts- och vittnespsykologi. Det kunskapsområdet som under lång tid utvecklats för att förbättra rättssäkerheten. Som genom vetenskapsbaserad forskning i olika studier granskat bland annat vittnen och deras utsagor. Frågan blir ändå vem man kan förlita sig på när utsagor skiljer sig åt. Speciellt när olika tider för händelser på mordkvällen skiljer sig så markant åt. Vem har rätt, vem har fel? Har båda rätt men ur olika perspektiv? Om det verkar vara en mörkläggning av något slag i ett olöst mordfall, skall man inte lita på den som Palmeutredningen väljer att frysa ut och förminska. Är inte det en bra början? Som en bakgrund med dessa resonemang så har valet fallit på att börja nystande med att välja ett av dessa vittnen från mordkvällen och som bedöms vara en mycket trovärdig källa till ånga uppgifter. Det är nämligen så fantastiskt att vi har en poliskommissarie, Gösta Söderström, som var den första polisen på mordplatsen och som kan lämna mycket intressanta detaljer att titta närmare på. Poliskommissarie Gösta Söderström hade varit polis i 39 år när mordet skedde och hade stor erfarenhet av brottshändelser i Stockholm vid denna tiden. Att Gösta tidigt förstod att det var något konstigt med tiderna för mordet har såklart varit avgörande för om fallet kan klaras upp eller inte. Gösta framträdde i många olika sammanhang för att berätta om händelserna på mordnatten, med sin heder på spel. På den tiden när heder betydde något. Eftersom Gösta själv har framträtt i flera sammanhang går det väldigt bra att bilda sig en uppfattning om honom som person. Han är noggrann, ärlig, lugn, metodisk, erfaren och hedersam. I detta klipp en månad efter mordet får vi följa hur vardagen ser ut för Gösta Söderström och få detaljer om vad som hände under mordkvällen. En mycket viktig detalj i detta klipp är att Gösta Söderström blev stoppad av en privatperson i höjd med Kungstornen. En annan anmärkningsvärd detalj är att poliserna själva fick följa utredningen via media och inte via arbetsgivaren. Att denna person senare blir utfryst, förlöjligad och förminskad av Palmeutredningen bara stärker hans trovärdighet, om man förstår att det är en mörkläggning av något slag. Därför är Göstas uppgifter en bra grund att stå på för att börja nysta upp sanningen. Vad är det för viktiga uppgifter Gösta kommer med? Det är många, men vi börjar med den absolut viktigaste, nämligen tiden för när han blev stoppad av en man på Kungsgatan, när områdeslarmet gick ut och när han anlände vid mordplatsen. Vad säger Gösta själv om det här med tiderna? Ja, Gösta Söderström
och kollegan Ingvar Vinden patrullerade i bil 2520 Kungsgatan västerut. Och då vi befann oss i närheten av Norra Kungstornet stoppades vi av en man som kom utrusande i körbanan och omtalade att det varit skottlossning på Sveavägen vid Tunnelgatan. Min minnesbild av uppgiftslämnaren är att denne var i 40-årsåldern, över medellängd, barhuvad och klädd i en brun överrock. Jag antog att mannen varit i närheten av den uppgivna adressen och sedan irrat omkring sökande efter patrullerande poliser. Vi körde i hög fart mot en plats som meddelats. När vi avlägsnat oss från mannen kontrollerade jag tidpunkten på mitt armbandsur, som visade 23 och 28, vilket jag antecknade på en rapportblankett. När vi hunnit fram till trafiksignalerna vid Sveavägen hördes ett så kallat områdesanrop i polisradion av ungefär följande lydelse. Vi har fått in ett meddelande från taxi att någon är skjuten på Sveavägen vid Tunnelgatan. Anropet besvarades omgående av polispiketerna 1230 och 3230 som befann sig i närheten. Det meddelades även att radiotrafiken i ärendet skulle upprätthållas på en spärrad kanal, vilket innebär att de tillkallade polisenheterna kan upprätthålla direktkontakter med såväl sambandscentralen, SBC, som med varandra. Vi var de första poliserna som med vår bil 2520 anlände till brottsplatsen, men piketbussen 3230 anlände strax efteråt. Jag observerade en mindre folksamling på en 10-12 personer runt en svårt blödande man, och de uppehöll sig på Sveavägens östra gångbana vid Tunnelgatan. Den blödande mannen låg på rygg i en stor blodpöl. Hans ansikte var nedsölat av blod, ögonen var vidöppna och stirrande, kläderna på överkroppen var blodbemängda, och ett blodflöde rann stötvis ut från hans mun. 2 personer utförde enligt min bedömning fruktlösa upplivningsförsök bestående av hjärtkompression och konstgjord andning. Ett vittne pekade Tunnelgatan österut, samtidigt som han ropade. De sprang ditåt. Det innebär alltså att Gösta själv antecknade tiden i sitt eget anteckningsblock. Kunde det vara Göstas klocka som gick så fel? Efter det att jag muntligt informerat ansvariga polisbefäl om händelse och åtgärder, konstaterade jag att Vinden hade påbörjat den skriftliga avrapporteringen. Jag lät honom fortsätta, men anmärkte att han felaktigt antecknat tiden 23:30 för vår ankomst till brottsplatsen. Jag hade ju antecknat tiden klockan 23:28 när vi stoppades på Kungsgatan, och det kunde omöjligt ha tagit oss 2 minuter att färdas den korta vägen till brottsplatsen. Vinden replikerade. Jag tittade på min klocka när jag gick ur bilen, och den visade 11:30. Digitalt 12 timmar system. Jag misstänkte då att någon av våra klockor måste gå fel, vilket vi beslutade att kontrollera senare. Nu var det alltså 2 klockor som visade ungefär samma tid. Noggrann som Gösta är kontrollerades även dessa klockor mot en riktig. Vad berättar Gösta om detta? Den beslutade kontrollen av våra klockor ägde rum klockan 04:00 i samband med den extra nyhetssändningen i televisionen. Härvid visade det sig att Vindens klocka gick helt rätt. Min klocka gick 1 minut och 43 sekunder för sakta. 2 klockor med ungefär samma tid, kontrollerade mot en tv-klocka senare under natten. Men vad säger vakthavande på SBC? Enligt Gösta själv, när han förstod att något var konstigt med tiderna, så försökte han bringa klarhet i detta. För att bringa reda i pågående tveksamhet kontaktade jag vakthavande kommissarie Hans Kosi på SBC och frågade när de erhållit kännedom om ärendet, och han svarade klockan 23:23. Jag replikerade att områdesanropet hade utgått klockan 23:28, vilket med bestämdhet förnekades av Kosi. 23:23 ska det vara, sa Kosi. Detta gick jag absolut inte med på. I detta klipp får verkligen Gösta tid att utveckla detaljerna om tiden som han till och med skrev upp i samband med att polisbilen blev stoppad på Kungsgatan. 23:28. Gösta är även en av de få som faktiskt erkänt att han blev ställd när han väl förstod att det var Olof som var den skjutna på gatan,
Ett mycket ärligt erkännande som bara ger mer styrka åt hans trovärdighet. En uppgift som talar starkt för Gösta Söderström otroligt viktiga heder, som han själv nämner att han sätter på spel, är när han får höra om att ett vittne lyckades få ett signalement från Lisbeth Palme direkt vid mordplatsen och han själv trots flera försök inte lyckades. Han krävde då att få delta i hovrätten för att klargöra detta för att han tog det personligen att hans arbete ifrågasatts. Detta beskriver verkligen vem Gösta var som person. Gösta var hängiven i detta fall och ägnade resten av sitt liv åt att försöka lyfta fram vad han trodde var sanningen. Detta talar också för att han ville att sanningen skulle komma fram. Att även Göstas arbete och egenskaper gick i arv är inte svårt att förstå då sonen Henry fortsatt att lyfta fram Göstas uppgifter i olika sammanhang på ett lika förtroendeingivande sätt. Henry sköter även den fantastiskt viktiga webbsidan Politiska mord. Gösta deltog även i den tyska dokumentären som flera andra privatspanare uttalade sig. Den som inte visades via vanlig media. Bara det är belägg för att den har uppgifter som är intressanta att titta vidare på. Självklart drar även Gösta slutsatser av alla dessa delar som är helt rimligt för att försöka förstå. Men det är i detaljerna mycket av den viktiga informationen finns. Så frågorna man bör ställa sig i en olöst utredning efter så många år. Varför skulle poliskommissarie Gösta Söderström ljuga om tiderna för områdeslarmet, ankomsten till mordplatsen, uppgifterna han läst på en dataskärm och som inte stämmer överens med de officiella listorna för ingripande meddelanden? Får en massa människor emot sig. Varför blir han misstänkliggjord och utfryst av andra poliser? Varför hånar Hans Holmér och Leif GW Persson honom och hans uppgifter, samt ifrågasätter hans avspärrning runt mordplatsen? Varför ägnar sig Gösta resten av sitt liv för att bringa klarhet i märkligheterna och försöka återupprätta sin heder, om det inte finns substans i det han för fram? Men framförallt, varför vill ansvariga denna kväll trolla bort 6 minuter? Gösta var alltså en av hjältarna med alla sina detaljer och framöver återkommer det flera av hans uppgifter i utredningen, många gånger.